Här har jag då två tal som är skrivna i grundpotensform. och När det gäller multiplikation så kan man skriva eller så kan man räkna multiplikationen i vilken ordning man vill. Så jag behöver inte räkna direkt från vänster till höger utan jag kan räkna 3 multiplicerat med 2 och få det till 6. och Då har jag förbrukat de där två. Och så Sen så räknar jag 10 upphöjt till 5 gånger 10 upphöjt till 6. Och Då använder jag mig av räknelagarna för Potenser och skriver det som 10 upphöjt till den, adderat med den, upphöjt till 11. Så svaret blir 6 gånger 10 upphöjt till 11.